Kamera? Det kan vara skandinavisk filmhistoria. I don't know. Men jag vet att inte varje dag som en scenfotograf får klappa en 1000 slate. Men nu är det dags. Jag blir alldeles tårögd. Slit 1000! From Tortosa, we're well prepared for what. Beg your pardon. Just keep rolling, keep rolling, keep rolling, keep rolling. Cut.